helikopter och sen under dagen fick oss att inse vidden av det som hade hänt. Ja, det är hit till finska Hangö som de tre offren i helikoptern Yngve 65 nu förs. Och det här är de tre första dödsoffren som nu förs i land här.
Robin. Ja. Ja, okej, men det fixar sig. Vi flyttar dem in i terminalen där vi gör en sortering och sen får vi vidare till sjukhuset. Så vi... om ni har några bra inom... Ja, vi... Nu kan jag få hjälp. Jag förmodar att ni får... Kan man flytta ut era bårar eller ska man ta patienten? De ligger inte på bårar utan de ligger bara... Okej, bra. Då har vi... Tack ska ni ha, jag bara och säger... Vi tar ut... Mm. Nej. Halva nej. Det dröjer på när jag var med. Nej, men fan. Okej. Ja, han lagt ut mina. Så vet du om att det blir pizza om någonting i alla fall. Att den är här, men inte. Du don't have any pay? Så vet du om att det ska vara vatten också? Yes.